1167. Beräkna. Så har vi A. Är 100 multiplicerar med 50,25. 2 gånger då. 1, 2. Till höger så har vi 5025. B. 100 multiplicerar med 4,2. 2 gånger fortfarande så har vi 1, 2. Finns lucka där eller tom plats så lägger vi en nolla. Så blir det 420. C. 0,01 multiplicerar med 600. Det är samma sak att säga 600 dividerat med 100. Därför det är hundradel. Så har vi 6. Eller 1 gånger 6 är 600. Men vi har två decimaler. Så lägger vi 6,00. Det är exakt samma att säga 6. D. Var är det? 0,01. 0,01 multiplicerar med 26. Det är samma sak att säga 26 dividerat med 100. Så har vi, flytta kommatecken en gång, två gånger, så har vi 0,26. Eller, multiplicerar med 1 multiplicerar med 26 är det 26. Men vi har två decimaler som vi måste följa. Två decimaler, så det är därför 0,26.